Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska jag påbörja ett nytt projekt som jag kallar för den exotiska rabatten. Egentligen är det väl kanske inga jätteexotiska blommor som kommer att vara i den. Men det är varmtonade blommor, det vill säga röda och gula och orangea blommor som ska vara tema till den rabatten. Jag är lite sjuk, jag är i slutkampen av min corona-fight, men just nu känns det helt okej. Jag och Kim har varit på Österlen och vi var på den engelska trädgården på Svabesholms kungsgård. Och där köpte jag med mig lite blommor hem, jag kunde inte låta bli. Och jag tänkte att de skulle passa perfekt till den exotiska trädgården som jag ska göra. Jag har sedan ett tag tillbaka hållit på och kolla runt vilka växter som skulle passa i rabatten, olika höjder och färger och vad som går bra ihop med varandra. Och de här var på min lista. Jag tänkte jag skulle visa hur själva området där rabatten ska vara ser ut just nu. Just nu är det en blandning mellan blommor från bland annat kolonin som vi tog med oss. Jag visste inte var jag skulle sätta dem så länge, så jag har bara prägat ner dem där i höstas, så nu kommer det upp lite gott och blandat så att säga. För tillfället så är här en dahlia. Här är några liljor som jag har planterat i cementröret här. Någon hosta, jättevarbena, rudbeckia. Sen är här lite utblommade presskragar. Här är en lupin och sen så är här en utblommad iris. Och resten som man ser lite här överallt är överblommade borstnejlikor. Rabatten kommer att bevara denna formen ungefär. Jag ska bredda den lite och kommer ha en annan kant senare. Men jag tänker att jag kan ändå plantera ut de nyinköpta blommorna där de ska vara. För de kommer vara inom området här. Det är en Montbretia som kallas för Carmine Brilliant. Den har riktigt så här kaminröda blommor med lite orange mitt. Väldigt fin. Sen så har vi ett prydnadsgräs, eller även kallat för Glans miscanthus. Och just den här sorten heter Zebrinius. Även kallat för zebragräs för att den har gula ränder på tvären. Väldigt effektfullt. Sen så har vi ett höstsilverax som jag tror kan bli en väldigt fin kontrast till de andra växterna. Den skiftar färg lite på bladen beroende på hur mycket sol den får. Ju mer sol desto mörkare blir bladen. Just den här sorten heter brunette. Tydligen kan den bli väldigt hög med sina vippor. Det stod typ upp mot 1,80. Den får sådana vita vippor senare på hösten. Så man får ha lite i beaktning hur stora de här grejerna faktiskt kommer att bli. Men det ska allt vara planerat i min lilla karta. De som kan rabatter och sånt brukar ge en tips när man planterar att man helst inte ska låta någon blomma vara ensam. Utan att man helst ska plantera en och samma blomma typ 3-4 gånger återkommande i rabatten, så det ser naturligt spritt ut. Men just i denna rabatten tänkte jag undgå den regeln för att jag vill pröva något annat och att varenda liten växt ska liksom vara sin egna lilla primadonna. Alla får kämpa om att stå ut i mängden istället. Här har jag förresten en annan Montbretia som kallas för Lucifer som jag ska flytta till den rabatten senare i höst. Den påminner ju om den andra, men de är inte helt lika. Ja, då börjar vi väl med planteringen då. Suppress my feelings 'cause I know it's best.
Just Montbretian har knölar, precis som dahlior har. Och nu bor jag i zon 1, så de överlever oftast vintrarna. Det gjorde de på kolonin, så jag vet att de klarar sig här. Men annars så rekommenderas det om man bor i zon 2 och upp att man tar in dem över vintern och förvarar dem torrt. Men täcker jag denna lite här med granris och torra löv och sådär på vintern, så ska den nu klara sig bra. Det är helt sinnessjukt mycket rötter i rabatten som jag har fått kämpa med. Otrevliga överraskningar. Short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain. Hej igen. Nu är det faktiskt en hel vecka sedan jag började plantera i den exotiska rabatten. Det kom ett väldigt kraftigt regn mitt när jag höll på att plantera. Så jag var tvungen att avbryta filmandet. Det var ju det här zebragräset som är kvar att plantera, och det tycks ha klarat sig bra i sin kruka hittills i alla fall. Ja, så vi kör väl igång och planterar det också. Så, då var den också i backen så att säga. Ja, då var detta del 1 på denna serien av denna rabatten. Det känns som att det kommer att vara många serier som har del 1 här nu i början i startgroparna. För jag kommer att påbörja många olika spännande projekt här i trädgården som ni förhoppningsvis ska kunna följa med mig på här på YouTube. Nu till hösten så kommer jag flytta nästan det mesta som är i den rabatten till andra ställen som de kommer att passa in mycket bättre på. Så vi får se om jag kommer att plantera lite fler perenner här nu till hösten, eller om det mesta kommer att bli till våren, det får vi se. Men det får vi se i nästa del. Ha det bra så länge. Hej då.